Ja, det är otroligt skönt. Det var otroligt tuff match, men jag tycker vi stod bra hela matchen. Förutom lite slutet blev vi ju tillbakapressade, men sen lyckas vi hålla dem borta och det är otroligt skönt. Filip, det har varit massor av snack om bortaspöket, trenden som har varit negativ. Hur mycket har ni pratat om bortaspelet? Ja, men det är klart vi har pratat om det, men som vi ser idag så verkar det inte vara så jättestort problem. Vi ska bara fortsätta på det här spåret så ska det nog bli bra. Vad tycker du att ni gjorde annorlunda idag? Nej, men jag tycker vi är mer i matchen. Alltså vi vinner närkamperna och vi tar duellspelet bättre. Vi är mer här och nu liksom, och det gör vi riktigt bra. Så det är det. Du, Filip Petersvärd pratade om att ni skulle spela ett enklare spel, lite rakare. Tycker du att det var det som var någon form av anledning idag? Ja, det tycker jag. Vi pratade om att sätta mycket på David Elm där. Han är otroligt stark och en stor del av vinsten idag att han får fast bollen på deras planhalva, så det var riktigt bra. Men David gör ju ett fenomenalt förarbete till ditt eget mål när han hittar med vunnen nickduell bollen till dig. Absolut, det är ju fantastisk prestation är det. Han var delaktig i mycket, David, precis som det här. Skarven ner till dig. Fantastiskt bra är det. Pang, boom. Fanns inte mycket större tvekan hos dig där, va? Nej, den kom ju ner rätt fint av David, så det är ingen pass att klaga på. När ni vann senast i Allsvenskan, kommer du ihåg när det var? Nej, faktiskt inte. Du får påminna mig. På bortaplan menar jag naturligtvis. Borta mot Falkenberg, 3-1. Ja, det minns jag. 3-1. Vem gjorde mål då? Ja, det var väl Antonsson, David och jag, va? Ja, stämmer. Du gör alltid mål på bortaplan när ni vinner. Ja. Hur viktig var den här segern, Filip? Otroligt viktig. Otroligt viktig. Okej, tack så mycket för att du stannade till hos oss. Tack så mycket. Tack.